Välkommen. Tack. Vad heter du? Ayman Talay. Vad ska du sjunga då? Jag kan sjunga på engelska och på svenska. Jag kan en låt bara. Okej. Okay. Och jag vet inte faktiskt, men kanske på engelska. Men vad är det för låt du har på svenska? Himlen är oskyldigt blå. Åh. Men ska du inte köra den då? Ja. Vi ska inte spela med den svenska låten. Okej. Okay. Okej, okay, du kan lägga den. Hon kommer ordna så här. Himlen är oskyldigt blå. Som ögon när barnen är små. Att en droppe faller som tårarna ger. Det rår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns. När broar till tryggheten vänds. Fast tiden har jagat oss in i en vrå. Är himlen så oskyldigt blå. Frusna på en strand flöt vi med drakar medans tiden flöt till land. Och vi var barn som ingen ons ska kunde nå. Himlen var så blå. Tack, vänner. Jag tycker det är helt otroligt stort. Sjöng på svenska fast det är inte ditt modersmål efter ett år att få till ordna. Men inte tillräckligt bra sång. Men otroligt mycket tack för att du kom hit. Du spred en glädje som är fantastisk. Tack så mycket. Ayman.